Fundera på själva hur det känns. Väntan är nu över för alla Hammarby-fans och målet för succécoachen Nanne Bergstrand har vi hört förut. Att bygga ett hållbart spel för allsvenskan. Och nu är vi här, april 2015 och premiären står för dörren. Så har han och laget lyckats nå målet under månaderna sedan avancemanget till landets högsta serie. Ja, det kommer nog att visa sig vilket. Vi hade väldigt bra tempo och bra spel de sista två månaderna i Superettan. Jag har haft lite mer problem att komma upp i detta tempot på försäsongen. Men det är möjligt, det ser lite piggare ut här nu i slutet. Så det kommer att komma, det vet vi. Det är bara frågan när det kommer. Men det långsiktiga målet så kommer vi jobba på att tillhöra toppen i framtiden. Men det kravet kan vi inte ha 2015. Man får inte glömma att vi är ju nykomlingar. Vi har varit alltså, 5 år i Superettan. Men egentligen så med det här laget som vi har så känner jag ändå att det finns kapacitet i det här laget och vi är faktiskt bra när vi är som bäst. Då kan vi se till att många lag kan få problem åt oss. Hammarby fortsätter att fylla på med Kalmar-profiler. Så sent som i veckan blev Mats Solheim klar och sedan tidigare även Måns Söderqvist. Jag har kommit till en väldigt familjär klubb tycker jag. Väldigt bra stämning och känns som att det är en väldigt positiv känsla i hela klubben. Så nej, som sagt, det har varit jättebra. Finns det några likheter med Kalmar? Ja, jag har haft tränarna här innan så det skulle det vara det i så fall. Men annars så är det inte så likt. Vad ser du mest fram emot? Ja, just nu är det svårt att tänka på annat än premiären såklart på lördag. Så den ser man ju verkligen fram emot. Vi vet att det kommer bli mycket folk och det kommer bli en rolig match. Liksom. Det är väl säkert lite nerven, men vi ska spela vårt spel så tror jag det kommer gå alldeles utmärkt.